Jag gifte mig ganska sent i livet. Därför minns jag fortfarande rätt så väl det vigselsamtal som Sören, min man, och jag hade med Peter Halldorf, som var vår vigselförrättare. Då hade jag ju ganska många vigslar bakom mig som förrättare och även vigselsamtal, så jag vet hur det går till. Så jag hade liksom en agenda redan i mitt inre, både för det där samtalet och själva vigseln. Men jag märkte efterhand att Peter tog över och att han hade en annan agenda. Och att jag liksom fick inse att nu var det min tur att vara brud och inte förrättare. Jag tänkte på det lite i förberedelsen för den här gudstjänsten. Vi har mejlat lite med varandra, Anders och Emmy och jag. Och jag har haft förmånen att möta Emmy förut på plats hemma i London. Och jag hade liksom en agenda inuti hur den här förbundsstunden skulle gå till. Men när jag mötte Emmy igår så förstod jag att hon hade en annan agenda. Och jag hade inga svårigheter att lägga min åt sidan. Därför att jag vet hur stor välsignelse som har gått ut från Holy Trinity i Brompton till hela världen. Och vad bönen betyder där. Och jag vet framför allt att Emmy gärna lämnar över sin agenda ännu högre upp. Och vi som var med om seminariet alldeles nyss här inne kände något av den goda, varma fläkten. Så innan jag alldeles strax ska lämna över till Emmy, både att tala till oss en stund och att leda vår stund av förbön, så vill jag bara dela väldigt enkelt vad jag tror kom till mig från Gud. När jag förra veckan var ute på Marstrand och tog en dag i mitt örnäste där på en klippa i bön för den här konferensen. Och det var som att Gud adresserade några som jag kanske särskilt tror är i fokus för hans omsorg, även om vi alla är det. Och då var först det här ordet, det Jesus säger till Petrus på väg mot korset, när han förutsäger att Petrus ska förneka honom, så lägger han till: jag har bett för dig att din tro inte ska ta slut. Det är inte så lätt att vara i Guds tjänst om man på något sätt upplever att tron håller på att ta slut. Kanske inte ytterst tron att Gud finns, men tron att det vi håller på med, det som är mitt personliga bidrag, faktiskt till slut kan göra någon skillnad. Att det alls är någon idé. Man skäms lite när man känner det så. Och det kan vara svårt att lyfta fram. Men det jag enkelt tror att Gud vill säga är detta: skäms inte. Var inte rädd. Jesus från Nazaret går här fram. En som är gången tid, löser ur vanmakt, ur synd och skam, ger oss sin kraft och frid. Och ett ord från Hebreerbrevet, att du får se på Jesus, trons hövding och fullkomnare, som inte verkade från oben, utan var nere i dödsriket. Då fanns inte mycket tro ens hos Jesus. Men det slutade inte där. Så du som sitter här och tänker, fast du försöker le, undrar om detta är slutet på min tjänst i Guds rike. Det kanske är precis tvärtom. Det kanske är här det tar en ny början. Och den andra adressen som jag tror att jag lyssnade in, det är till dem av oss, och där kanske vi alla är någon gång, som är lite för ensamma. Därför att det finns ensamhet vi inte kommer ifrån. Men det finns ensamhet där dörrar kan öppnas. Och också där kanske vi skäms lite, för man borde få till det där med relationer, både på ett privat plan och i tjänsten. Och det kan vara svårt att kännas vid när det inte är så. Och också där
tror jag enkelt att Jesus ville säga och vill säga: var inte rädd, skäms inte. Jag vet vad ensamhet vill säga, men jag vet också vad gemenskap är. Och han välkomnar dig in i det som är en evig gemenskap av Fader, Son och Ande. Och faktiskt under de här dagarna kan något hända för att bryta udden av din värsta ensamhetskänsla. Det som gör att du ibland har svårt att tro att det finns en väg vidare. När jag lyssnade till Dan Engelbretsson på ett seminarium i förmiddags, så använde han ett sånt fantastiskt uttryck för hur han tycker det brukar vara på winter conferences over there. Och så här tycker jag att jag har känt in det. Han talade om an explosion of care. Det är någonstans det, lite försiktigt ibland oss. Och det kan få växa och förökas. Och så kan ensamhetsudden brytas för några av oss. Och till sist, det tredje som jag liksom tyckte att jag lyssnade in, det var ungefär så här: att vi kanske alla någorlunda vet vad som är vår kallelse i det yttre när vi har hållit på ett tag. Men att det också finns en inre kallelse. Det som är det djupaste, mest personliga mellan dig och Jesus Kristus. Mellan mig och Jesus Kristus. Och kanske också detta är dagar där du får se tydligare, bli påmind om det innersta i din kallelse. Jag skrev så här över 2013, första bladet i den slags journal jag för över mitt liv. Ni känner igen orden. Jag vill lära känna Kristus, känna delaktighet i hans lidande och kraften i hans uppståndelse. Och eftersom jag då tycker att det varit rätt så mycket av lidandesidan för mig, det kanske inte syns utanpå, men man kan känna inuti, så strök jag under med kraftiga streck: och kraften i hans uppståndelse. Så låt mig bara få be för dig och er som lite kände er kanske särskilt adresserade just nu. Herre, här är vi på helig mark. När du vill röra vid det som är innerst i oss och det vi äger tillsammans i dig. Och nu vill jag enkelt och innerligt be för den som någonstans undrar: håller min tro på att ta slut? Jesus, du som lovade att inte knäcka ett brutet strå eller släcka en flämtande veke, jag ber att du visar vem du är för den som mest behöver dig. Och så ber jag att den där dimman av ensamhet ska försvinna för den som där liksom har tappat orienteringen. Att ljus ska lysa från andra människor, från dig själv. Och så vill jag be att vi var och en ska veta vad det först och sist och innerst handlar om mellan oss och dig. Herre, vi ber i ditt namn. Amen.